Hej allihopa! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 luckor och nu är vi på sista luckan i adventskalendern, julkalendern. Kanske också funkar. Det har varit jätteroligt att ni har tittat, så jag vill säga tack till er som har tittat. Det här är då tack på den här handformen. Tack. Och titta är ju titta. Det är lite så här ändå. Ja, det har varit jätteroligt och nu är det jättemysigt att sitta här vid julgranen. Mysigt tecknas så här. Men lite ensamt är det. Och jag önskar om det finns någon som kan hjälpa mig att visa hur man tecknar god jul. Det är någon som känner sig manad? Hallå! Hej! Så här tecknar man. God jul. Ja, ska vi passa på att tacka för att de har hängt med oss. Ja. Det gör vi. Så. God jul! Ha det bra! Hej hej! Hej då! Ho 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 ho!